Jag vill att Sverige ska ha världens modernaste landsbygd, för då får jobben gro i hela landet. Mitt namn är Fredrik Kristensson. Jag är 23 år och riksdagskandidat för Centerpartiet i Bohuslän. Jag är född och uppväxt på gård här i norra Bohuslän och arbetar till vardag som säljare av lantbruksförsäkringar. Jag engagerar mig politiskt av två anledningar. Dels för att jag vill bestämma mer själv, men också för att jag har ett starkt miljöengagemang. Det var anledningen varför jag valde Centerpartiet, som enligt mig är det enda riktiga miljöalternativet i svensk politik. Men också för att Centerpartiet står upp för de värderingar som är att alla människor har rätt att bestämma över sin egen vardag. I mitt Sverige, där får människor bestämma mer själva. Där kan man bo och jobba i hela landet. Där går tillväxt och miljö hand i hand. Det är enkelt att driva företag. Det är billigt att anställa unga. Och det är gött att leva. Kryssa mig, Fredrik Kristensson, för Centerpartiet den 14 september.